Välkomna in. Tack. Här står Nocco här ute. Jaha. Det stod en Nocco där ute. En päron. Ja, men jag har ju varit här. Nej, jag hade ingen att dricka med mig. Alltså, jag älskar det här pingisbordet. Det är rosa. Ja, det är det. Alltså jag blir lika chockad varje gång att det är... Att det är så... Det är så tomt. Mm. Du var det? Jag har precis tvättat händerna. Mm. Nu vet jag inte vad det ska. Det finns ju 90 BB. Ankomstterminal. Alltså en sån här skulle man ha. Man hämtar paket. Man skriver ett stort med tejp där inne. Tvätta händerna. Ja, här kommer du för att kolla. Pontus pratade om det när han kom in här. Så är det pilar dit och så ett kryss. Mm. Man kan sätta händerna sen får man gå iväg. Kolla! Titta! Kolla! Jag gör ju det. Oj, så liten. Nej, kom. Hon är mörk, hon är lockat tanten. Mörkhårig. Hon var stor och... Hon var typ stor och... Brottabritta. Ja, det var brottabritta. Brottabritta som är lock. Och titta på munnen. Oj, oj, oj. Alltså, jag älskar hans ögon, för att de är så... Det ser exakt ut som hans ögon, fast... Han öppnar inte dem helt än. Nej. Hörru, nu försvann du. Ja, han är typ inte bara ögonbrynare. Eller alltså då... Nej. Men det har inte du heller. Nej, men det var det jag tänkte. Pappa, kom och peta. Peta. Kom och peta. Han är mjuk. En liten klunk. Absolut. Jag satte ju dit en dryckeshållare på min cykel. Va? Mm. En dryckeshållare? Ja, får jag plats i min Nocco så. Jag har letat så länge. Fantastiskt. Jag hittade en rosa på Tegel. Den är fel rosa, men det gör ingenting. Ja, det är rosa i alla fall. Den är rosa. Fy fan, aldrig... Visst inte ens att det fanns. Det finns ju sådana här som man sätter längst ner som man kan ha sportflaskor i. Ja, sådana. Ja, men det här är liksom, alltså det är typ till för burk. Ja. Ja, du kan ha en flaska också, men du får för säkert plats med en Smirnoff in där också. Cykelölen. Nej, man ska inte cykla och dricka. Nej, det ska man inte. Nej. Det har man aldrig gjort. Det har man aldrig gjort. Det är det enda man gör. Det bästa med Uppsala är att vi heter Rosa slott. Pastellrosa eller? Nej, laxrosa typ. Den är lite laxfärgad. Ja, är det rosa? Ja. Salmon pink heter det. Laxrosa. Det är de att känna att jag har fötts i rätt stad. Hörrni, de hade fan rosa korgar på ICA som man kunde köpa. Alltså jag är så fucking lycklig. Jag ska gå med det här till Pontus och Kim. Han bad bara om snus, men jag tänkte de kanske vill ha något gott att äta också. Oh! Så jäkla fint väder. Bror. Oj. Härlig pappabrodans. Det är jag. Ni får det där om ni vill. Ja. Mm. Men korgen är min. Ja, den... Man fick ta en sån här bikar och så fick man köpa den. Ja. Och då gjorde jag det. Men då är det Rosa Kampen eller? Nej, jag vet inte. Rosa Kampen? Rosa Bandet Kampen, vad fan heter det? Visst fan är du snygg? Ica Stammis.
Hej. Klockan är 2:10 på natten. Jag kom precis hem. Som ni såg så var jag på djurakuten med Luna. Och jag fick lämna kvar henne där. Och det känns så jobbigt. Hon var så himla duktig. Alltså hon har kräkt väldigt mycket de senaste dagarna. Idag, eller igår, kräktes hon blod. Och hon vill liksom inte äta någonting. Så jag ringde en sån här first vet, det är så Kry för fast för djur. Och hon var så här, sa att jag behövde åka upp med henne på en gång till akuten. Och klockan var ju liksom 11:45 på kvällen då. Så jag ringde efter mina föräldrar och pappa kunde komma och köra oss till Ultuna då, som det heter. Och okay, jag måste sätta på mobilen på laddning. Ja, jag fick ju komma dit och det var ju väldigt tomt. Sen fick vi gå in, när vi väl fick komma in så fick vi komma till en undersköterska, tror jag det heter. Och vi gick in på ett rum och sen så kollade hon lite på Luna. Klämde och kände lite grann och stod åt tempen. Och Luna var jätteduktig. Och sen kom en läkare, eller veterinär då, in och ja, men kände och klämde lite. Och hon också pratade lite. Och sen kom den här sköterskan tillbaka. Och vi skulle ta blodprov på Luna. Och det var, ja, det var inte kul. Jag fick ju liksom, vi fick linda in henne i en fil, en handduk typ. Sätta tratt på henne. Och så fick jag hålla i henne. Medan hon försökte ta, sticka en kanyl i tassen. Och på ena sidan så bara räckte hon till så att det sprutade blod överallt. Så jag tog nog plåstra om den tassen och ta andra tassen. Där gick det lite bättre, men de fick bara ett provrör. De behövde fler. Men vi lät henne vila lite. Och sen gick vi allihopa in på röntgen. Jag skulle inte följa med egentligen, men jag följde med ändå. Eller hon bad mig följa med för att jag kunde hålla i henne. Och alltså, det var något av det jobbigaste någonsin. Att liksom lägga henne ner och så sträcka ut. Alltså det var så jobbigt. Och så sträcka ut henne med tassarna. Hon var jätteduktig. Alltså det gör ont i mig när hon skriker och liksom är ledsen. Men det gick jättebra i alla fall. Sen gick vi tillbaka och det var ingenting i på röntgen som de kunde utesluta att det var någon som hade fastnat i buken i alla fall. Så det var jätteskönt att höra. Men hon är ju väldigt uttorkad, så de fick behålla henne. Jag fick liksom sticka in handen och klappa på henne. Så hon la sig i alla fall ner. Och så fick jag säga hej då till henne och stoppa ner henne i deras bur. Och så åkte vi hem. Och nu är jag hemma. Jag kommer förmodligen få tillbaka henne imorgon. Eller ja, idag. De skulle ringa på eftermiddagen. Men det känns så tomt. Men hon brukar ju alltid springa upp till mig när jag startar kameran. Gud, jag låter som att hon inte finns längre. Det gör hon ju, men åh gud. Jag har läkartid om 6 timmar. Jag vet inte fan om jag kommer palla sova någonting. Eller jag vet inte om jag kommer kunna sova någonting. Jag ska hos läkaren 9:00. Och sen har jag franstid 11:00. Så då kommer jag ju ligga med mitt headset för att liksom, ifall de ringer. Hej! Jag vet att jag satt precis på den här platsen när jag avslutade det förra klippet.
Men jag lovar, jag har, det har gått tid och det har hänt saker. Ja, klockan är 2:05 på eftermiddagen och jag bara går runt och väntar på att de ska ringa från sjukhuset. För de sa att de skulle ringa på eftermiddagen. Alltså jag vill verkligen bara att de så här, ring ring. Åh, Luna är frisk nu. Kom och hämta henne. Och då säger jag, jag kommer dir. Så jag bara väntar på att de ska ringa mig. Alltså vilken dag. Jag har inte sovit en enda sekund i natt. Jag var vaken hela natten. Försökte distrahera mig med annat. Jag klippte ihop lite videos och kollade på typ JLCs gamla videos. Bara för att liksom få skratta lite och typ tänka på annat än på min stackars Luna. Klockan 9 hade jag ett läkarbesök. Så jag cyklade iväg dit på morgonen. Det är verkligen hur fint väder som helst. Och alltså det är varmt, det är soligt, det blåser inte. Hur varmt är det egentligen? Det är 13 grader. Jag måste typ byta om för att det här är alldeles för varmt. Ja, vad var jag? Jag åkte på läkarbesöket. Cyklade dit. Men igår bytte vi däck och slangar på min cykel. För jag hade punktering och så ville jag ha vita däck. Så vi köpte, eller jag köpte vita däck. Oj, jag har inte tagit min medicin idag. Jag köpte vita däck, nya slangar och sedan bytte vi däcken och satte i slangarna och så. Men jag tror det måste ha varit någonting fel med kopplingen av växeln. För den ligger i tvåan hela tiden och jag måste trampa för att komma fram någonstans. Och jag är helt slut i benen. Och jag cyklade till läkaren, var där 9:00. Fick gå in, gjorde EKG. Blodtryck. Och sen ja, det var ju klart på typ 10 min. Och då sprang jag ner till ICA, köpte frukost, jag klämde i mig 3 donuts och en smoothie. Och sen sprang jag upp till vårdcentralen igen, för då hade jag en annan tid, 9:45. Så jag tryckte i mig de där donutsen och smoothien där på, ja, men typ 20 minuter. Satt jag åt utanför, gick in, pratade med mamma. Och sen blev jag uppropad, fick komma in. Och så skulle vi egentligen bara, han typ lyssnade på mitt hjärta. Och sen skrev han ett intyg typ till min psykiatriker som, alltså, som ska fixa ADHD-medicin till mig. Så att jag kan börja koncentrera mig igen. Så det skulle vara skönt att känna koncentration. Jo, jag var till läkaren. Han var så rolig. Alltså jag har haft honom nu 2 gånger. Han är helt rolig faktiskt. Men jag vet inte om man vet om att han är rolig. För när han skulle gå iväg och fixa de här papperna så bara, jag kommer här, du kan sitta här och typ googla lite. Eller något. Jag bara, vad ska jag googla? Tror han att det är det liksom kidsen gör om dagarna? Sitter och googlar. Hur som helst så fick jag min... jag fick med mig min EKG-kurva, det ser skitbra ut och man ser mitt hjärta och bla bla. Och sen intyg då på att det är A-okej att ge mig centralstimulerande. Så när jag var klar där så hade jag en tid på Sassy Lashes 11:00. Jag vet inte hur många timmar jag har varit vaken nu, närmare 30 tror jag. Så jag cyklade iväg till Sassy Lashes, det är väldigt nära så jag kom tidigt. Så jag satt ute i solen vid Upplands och bara typ chillade tills Timmy kom. Och så fick jag lägga mig ner äntligen. Åh vad jag har saknat mina fransar. Oj, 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 så nice. Nu känner man sig liksom fin igen. Förutom all min... mina breakouts. Det har ju kanske att göra med att jag är fett stressad, mår dåligt och inte äter som man ska. Jag äter bara skit. Men det är ett annat kapitel vi kan få gå in på. Men ja, så jag kom precis hem från franstiden och jag är så nöjd.
Och där var jag också så här, och där somnade jag faktiskt till några gånger. Så här, ni vet, bara lite grann så där. Och nu vill jag inte gå och lägga mig, jag vill bara att de ska ringa mig nu. Jag funderar på om jag ska typ kasta lite sopor. Förbereda Lunas vattenskål. Alltså jag är hur säker som helst på att hon kommer hem idag. Så jag kommer bli skitledsen om hon inte kommer hem idag. Det var liksom illa nog att hon var borta en natt. Det är så tomt här, det är ingen som kommer att hälsa på mig. Det är ingen som hoppar upp i mitt knä och skriker på mig. Och alltså nu får jag inte gråta heller, för jag får inte blöta ner fransarna på typ ett dygn. Men alltså Lunas besök kommer att kosta minst 15 000. Jag har ju kört en flygbiljett upp till Norrland nu på fredag. Jag vet inte om jag kommer kunna åka, så om jag kommer kunna komma hem. Men åh, kan de ringa någon gång? Åh. Alltså jag vågar inte starta musik, för jag är rädd att jag inte ska höra telefonen. Alltså det här är typiskt killar. När de sover så sparkar de alltid upp underlakanet. Jag har fan aldrig lyckats med det. Men alla mina ex har gjort det. Okej, jag tror jag ska ta och dammsuga, småstäda lite grann och kasta sopor. Så återkommer jag när jag vet mer. Ja, Denise. Hej Denise, det är veterinären Palmgren från UD. Hej. Jag ringer för en uppdatering om din Luna. Ja. Så det är jag som har hand om henne idag. Jag har tittat på Luna här på morgonen och förmiddagen. Tycker att hon är ganska pigg en dag idag. Okej. Okay. Som så. Hon väcker inte ont i magen när jag känner på henne. Som så. Och tittar man sen inskrivning, alltså sen du lämnade henne här, så har hon inte kräkt, vilket är positivt. Okej, okay, kul. Och hon har ätit med ganska bra aptit här på morgonen och förmiddagen. Hon har det? Ja, det har hon. Okej, okay, vad bra. Ja. Jag skulle föreslå att Luna får stanna kvar till imorgon. För att vi ska kunna se här under resten av dagen och kvällen att hon fortsätter äta. Men också att hon inte kräks det hon har ätit upp nu då. Utan att man ger det lite tid. Så det är lite upp till dig såklart hur du vill göra. Så det är lite beroende på hur du känner också. Känner du absolut att jag vill ta hem henne idag så med tanke på att hon har ätit och att hon inte har kräkt, så tycker jag att det är. Då gör vi så helt enkelt, så fortsätter hon att kräkas, då får hon komma tillbaka. Eller så stannar hon till imorgon för att se att det fortfarande är lugnt. Ja, jag tänker mer, om jag skulle liksom ta hem henne, vad ska jag göra? Ja, men om man tar hem henne, då handlar det ju framförallt om att man ska fortsätta hemma med att man ska ge henne små portioner mat. Vi ger ju en typ av mat som är snäll mot mag och tarm här. Och att man fortsatt ska hålla koll på henne, helt enkelt. Ja. Men kan man köpa den maten hos er? Ja, det kan man göra. Okej. Okay. Ja, för jag skulle nog ändå vilja ta hem henne. Ja, och okay. Alltså testa åtminstone. Ja, men då gör vi det under de förutsättningarna helt enkelt. Att hon går hem lite på prov. Du känner henne bäst. Och så fortsätter du att hålla noga koll på henne här de närmaste dagarna. Vad tror du om att komma och hämta henne vid klockan 5? Funkar det bra för dig? Det blir jättebra. Hejdå. Alltså jag kan inte låta henne stanna i natt till. Alltså det blir alldeles för dyrt. Jag har inte råd med det här. Ska vi åka hem? Ja.
ta av bandaget? Jo, kom gumman. Nej, men jag är inte dum med det. Jag ska ta bort ditt bandage. Oj, vad de har stickt dig. Nej, men Luna. Jag är glad att du är hemma. Ja, du är piggare. Jag är så glad att hon är hemma och hon mår bra. Hon har fått specialkost som är bra för magen. Så det blir det här de kommande dagarna. Och jag måste verkligen hålla henne under uppsikt hela dagarna, så att hon sätter inte kräks. Och hon får inte gå ut nu, har jag bestämt. Det blir bara att gå ut med Matti i koppel. Åh, jag tycker synd om henne. Okej, men nu ska jag sätta mig och redigera lite videos och bara liksom andas ut och bara vara tacksam att Luna är tillbaka. Så nu är klockan, vad fan är klockan? Klockan är 7:45 på kvällen och jag känner att jag måste så. Jag har varit vaken i 34 timmar. 34 timmar i vaket tillstånd, så signar jag ut från den här vloggen. Och Luna mår bra. Hon har precis ätit. Luna! Mår du bra nu, min älskling? Hon tvättar sig så himla mycket nu för att få bort sjukhuslukten, tror jag. Okej, men då säger vi hej då och godnatt.